Hej vänner, välkomna tillbaka och en hälsning från skogen. Energierna här är helt makalösa, så jag tänkte börja med att ge er bara en liten känsla för hur jag, eller var jag befinner mig. Så här ser det ut runt omkring mig. Mitt i lilla skogen, där jag, nära där jag bor. Och varje gång jag går ut i skogen nu, senaste veckan har det varit så, så känner jag energimässigt, jag känner skogen, hur skogen hjälper mig, hur skogen balanserar mina energier, hur Gaia balanserar mina energier. Så har ni tillgång till skog och känner att ni behöver det, så vill jag uppmana er till att verkligen gå ut och inte ha tankarna på andra ställen, utan vara närvarande i skogspromenaden. Och gärna be Gaia och skogen, träden, naturen att jorda er och ta emot ert energiöverflöd och balansera era energier. För vi får in väldigt mycket energier nu, och det som inte vi kan ta tillvara, det tar Gaia gärna emot. Och det är ett sätt att jorda sig också, så att det kan hjälpa och göra att man känner sig bättre. Och på det temat, det finns flera olika anledningar för närvarande att mot psykiskt dåligt, att känna sig deppig, känna sig nere, känna sig ledsen och alla varianter av det. Och jag tänkte bara nämna dem för att förstå då och veta om vad som händer hjälper processen och hjälper också att inte tro att det är något fel på en själv. Så det uppenbara är naturligtvis allt som händer i vår värld. Det räcker att titta på nyheter eller läsa en tidning så kan man bli ledsen. Så gör inte det, alltså fullt allvarligt. Titta inte på nyheter. Det är ett sätt att kontinuerligt injicera sig själv med riktigt, riktigt lågfrekventa, tunga, negativa energier. Och man kan tycka att man kan hålla borta dem, men det kan man inte. Det räcker att jag tittar på ett nyhetsprogram, eller det gör jag egentligen aldrig, men att jag går in på till exempel en nyhetssida och läser lite grann. Så känner jag de energierna, jag känner hur de drar ner mig, hur de påverkar mig. Och då vet jag ändå, liksom, jag vet att det inte är sant, men de påverkar mig ändå. Så om man dagligen föder sig själv med det, så har man inte en chans att stå emot. Så titta inte på nyheter, läs inte nyheter. Där har vi en anledning till att känna sig låg. En annan anledning är att även om man inte tittar själv, och man är lite känslig, lite empatisk, så kan man känna kollektivets depressiva känslor, kollektivets ledsenhet och nedstämdhet. Och det, då är det en viktigt att skilja på det. Att fråga sig själv, är detta mitt? Är det jag som är ledsen och nedstämd nu? Varför är jag ledsen och nedstämd? Och ställer man några sådana frågor till sig själv, så kommer man på att jag är egentligen inte, jag har ingen anledning att vara ledsen och nedstämd. Och då är det kanske kollektivet. Och vet man det, så kan man andas sig ur det. Man bestämmer sig för att nej, detta ska inte påverka mig. Och så tar man några djupa andetag och så släpper man det. En annan anledning som är aktuell nu att känna sig nedstämd, eller låt som jag propagerar för att känna sig nedstämd, det gör jag ju inte. Men en annan anledning till att man kan känna sig nedstämd, som är bra att veta om, är att det vi går igenom nu är egodöd. Om och om och om och om igen. Och egodöd innebär att det man har sett som sanning, det man har byggt sitt liv kring, det man har identifierat sig med, de åsikter man identifierat sig med, upptäcker man helt plötsligt att det är lögner. Att inte det är på riktigt. Att det är lurendrejeri. Och man måste omvärdera. Man måste släppa det som man har kanske hållit sig hela sitt liv, och så måste man göra sig av med det för att hitta någonting nytt att förlita sig på. Det är egodöd, och det kan vara fruktansvärt svårt. Och nu är vi i en period där vi gör det om och om och om igen. Det dyker hela tiden upp nya saker. Nej, är inte det heller sant? Nej, är inte de heller ärliga? Nej, kan man inte lita på dem heller? Och varje sån grej innebär en liten egodöd eller en stor egodöd. Och det är en jättestor anledning till att uppleva nedstämdhet. Och sen den slutliga grejen som jag tänkte ta upp är
att vi får in väldigt mycket högfrekventa energier nu från kosmos och från galaktikerna och från änglarna och från alla som jobbar med oss i vår uppstigning. Och många av de energierna triggar känslor i oss. Så om man upplever en känsla som nedstämdhet, så kan det vara någonting som kommer långt tillbaka ifrån i det här livet företrädesvis. Kanske även gamla, alltså tidigare liv. Men att det är saker som inte är aktuella just nu. Man bara upplever känslan av det därför att den gamla känslan triggas. Och har man då ett oläkt sår eller ett oläkt trauma eller oläkta känsloblockeringar som är kvar i kroppen, så är upplevelsen som om det är nu på riktigt. Men vid närmare analys, om man frågar sig själv, vad handlar detta om? Varför känner jag så här? Vad är det jag upplever? Så hittar man inget svar, därför att den känslan har inte sitt ursprung i nutid, utan den känslan har sitt ursprung för kanske massor med år, så man kanske inte ens minns vad det är. Men samma sak där, att när man väl har kommit fram till att detta händer inte nu, detta är inte aktuellt nu, utan detta är någonting annat, något gammalt eller någon annans, så kan man andas sig ur det. Medvetet, djupa andetag med avsikten att varenda utandning så släpper man det. Man släpper det och man släpper det. Och på det viset så kan man då frigöra sig från det som inte är i stunden. För att vi har ju en del som är i stunden, och det räcker mer än väl med det. Man behöver inte dessutom ta på sig andras och gammalt som man egentligen borde ha släppt för länge sedan, men som kommer tillbaka nu med de högre energierna. Och ta gärna skogen till hjälp, för att skogen och naturen, Gaia, är fantastiska hjälpare i dessa tider. Och de är mästerliga på att balansera våra energier och ta till sig av det överskott som vi inte kan hantera för närvarande. Så gå ut i skogen och be om hjälp, så får ni det. Ha det bra, så ses vi snart igen.